tillbaka till magiska godnattsagor. Jag heter Niklas och här har jag med mig som vanligt min fantastiska lillebror Tobias. Hej på er allihopa. Ja, vad roligt att ni är med oss igen för ett nytt spännande avsnitt. Vi har ju längtat hela veckan efter att få hänga med er. Det har vi verkligen. Och idag så har vi laddat upp med lite extra magi. Studion, den är dekorerad med glitter och flaggor och till och med en liten egen Eurovision-scen här. Ja, och för den som inte visste om det så är det ju faktiskt Eurovision-final nu på lördag. Så vi tänkte ha ett alldeles särskilt Eurovision-tema idag. Det kommer ju bli så kul. Men först så måste vi säga hej till vår älskade AI-kompis Aida. Utan henne så skulle det ju inte bli någon saga eller någon rolig fakta. Ska vi ta väcka henne, Tobbe? Ja, det tycker jag. Vakna nu, Aida. Dina älskade programledarbröder behöver dig. God morgon, eller god kväll kanske jag ska säga. Hej Tobias, hej Niklas och hej alla underbara sagovänner där ute. Är ni lika peppade på Eurovision som jag är? Jag har laddat upp mitt AI-minne med massor av kul fakta. Ja, du är alltid förberedd du, Aida. Jag är så nyfiken på den här faktan, men först så måste jag bara fråga. Vem hejar du på Eurovision i år? Åh, jag hejar på alla såklart. Men om jag ska vara ärlig har jag en liten särskild svaghet för de svenska bidragen. Loreen förra året, vilket magiskt framträdande. Och i år har vi ett nytt spännande kort med Marcus och Martinus från Norge som tävlar för oss i Sverige i år. Ja, precis. Sverige har ju verkligen en bra chans i år, tror jag i alla fall. Men okej, Niklas, du då? Hejar du på någon speciell Eurovision i år? Ja, men jag har faktiskt hört Finlands bidrag. Han heter ju Windows 95-mannen. Han verkar väldigt rolig. Ja, vi får se. Vi får spana in. Ja, men okej, Aida. Vi är så nyfikna på dina Eurovision-fakta nu. Snälla, skriv ut dem åt oss. Självklart. Jag har fyllt faktaskrivaren med extra mycket glitter. Så nu kommer det riktiga guldkorn. Kul, då ska vi få lära oss lite om Eurovision och den faktan, den börjar nu. Tänk dig att du är på en stor fest med massor av glitter, coola scenkläder och härlig musik. Ja, det är ungefär vad Eurovision är för något. Musiker från olika länder tävlar med sina egna låtar och så är det alltid en härlig stämning. Ibland är det fartfyllda dansnummer, ibland vackra ballader och ibland coola specialeffekter. Allt kan hända på Eurovision. Med vinsten i Liverpool för Loreen förra året så blev Sverige det land som fick arrangera Eurovision i år. Och detta, det kommer ske i Malmö. Vinsten, det gör även att Sverige kommer upp i totalt 7 vinster. Och det är faktiskt flest vinster tillsammans med Irland. Visste ni att det finns en egen Eurovision-tävling för barn? Ja, det är sant. Den heter Junior Eurovision Song Contest. Och den är för barn mellan 9 och 14 år. Och de tävlar precis som vuxna med sina egna låtar och coola scenshower. Ja, det är så kul att se alla unga talanger och heja på sitt favoritland även där. Eurovision har funnits i över 60 år. I den allra första tävlingen som var 1956 och sedan dess så har det vuxit ut till en stor tävling som miljontals människor tittar på varje år. Det är en riktig tradition att samlas med sin familj och sina vänner och titta på Eurovision och heja på sitt favoritland. Det spelar ingen roll om du är ett stort eller ett litet land. Alla kan vara med i Eurovision. Det har till och med hänt att små länder har vunnit. Det är det som är så roligt med Eurovision, att alla har en chans att vinna. Och i slutet av tävlingen så röstar alla länder på sina favoritartister. Det betyder att alla länder har en chans att vinna, oavsett hur stort eller litet landet och artisten är. Det blir alltid en spännande avslutning på Eurovision när man väntar på att se vem som har vunnit. Ja, tack för den faktan, Aida. Kul tycker jag. Jag har alltid älskat att titta på Eurovision, men det där var mycket nytt för mig. Ja, samma här. Ja, det ska bli extra spännande att titta på finalen nu på lördag med all den här kunskapen. Tack, Aida. Och jag vet ju att den här finalen börjar ganska sent på kvällen. Man kan ju faktiskt se den dagen efter om man behöver sova.
Så är det. Ja, men tack så mycket Aida i alla fall för faktan. Tack själva. Det är alltid lika roligt att få nörda ner sig i musik och tävling med er. Men nu blir jag nyfiken. Har vi fått in någon särskild sagosönskan idag? Ja, vi har fått in en riktigt härlig sagoönskan. Den kommer från Nova, 6 år i Kungälv. Hon önskar sig faktiskt en Mello Eurovision-saga med en spännande twist. Vi tar och lyssnar på önskningen, va? Det gör vi. Jag vill höra om Melodifestivalen när någon stal Lorient. Ja, det var kanske lite lågt, men Nova hörde i alla fall en, eller vi önskade i alla fall en detektivsaga där någon stjäl Lorens röst precis innan hon ska vara med i Melodifestivalen. Vilket mysterium! Åh, vilken klurig och spännande önskan, Nova. Jag älskar mysterier, särskilt om jag är som inblandade. Jag sätter genast igång att skriva en riktigt rafflande saga till dig. Ja, då är vi riktigt taggade på att få höra den här sagan. Tack Nova för din superönskan. Och med tanke då på att det är Eurovision på lördag så blir det att den här sagan får utspela sig just där på finalen. Ja, sagan är utskriven och redo att läsas upp. Aida har döpt den här till Mysteriet med Lorens stulna röst. Scenen glittrade och publiken jublade. Eurovision-finalen i Malmö 2024 var i full gång. Spänningen vibrerade i luften och alla väntade på en magisk comeback. Loreen, drottningen från 2023, skulle återigen inta scenen med sin vinnarlåt Tattoo. Men bakom kulisserna i Green Room rådde panik. Loreen stod med händerna för ansiktet, förtvivlad i blicken. Hennes röst, den kraftfulla och unika rösten som trollbundit hela Europa, var borta. Stulen. Min röst, den är borta, utbrast Loreen. Och rösten bröt av förtvivlan. Jag kan inte sjunga, vad ska jag göra? Marcus och Martinus, Sveriges hopp i årets tävling, såg Loreens panik och kände att de var tvungna att hjälpa till. De var båda stora fans av Loreen och ville inte se hennes comeback förstöras. Vi måste hitta din röst, Loreen, sa Marcus bestämt. Vi kan inte låta den här tjuven förstöra din kväll. Martinus nickade instämmande. Vi är Marcus och Martinus. Vi löser mysterier. Tillsammans med Loreen och en grupp trogna fans så gav de sig ut på en jakt efter den stulna rösten. De letade överallt i Green Room, under stolar, i vattenflaskor, ja, till och med i Martins strumpa. Man vet ju aldrig vad den kan vara, men rösten, den var spårlöst försvunnen. Jakten fortsatte bland Eurovision-deltagarnationerna. De frågade den spanska flamenco-dansösen, den italienska operatenoren och den tyska schlagergruppen. Men ingen hade sett eller hört något misstänkt. Frustrerade och utan ledtrådar så gick de ut på Malmös gator. Kanske fanns det någon i vimlet som visste något. De frågade gatukonstnärer, glassförsäljare, ja, till och med en hund som hette Bosse. Men ingen hade sett någon stjäla en röst. Precis när hoppet började sina fick de syn på en mystisk figur i en Loreen-mask. Figuren smög runt i en gränd och i handen höll den en mikrofon. Vänta, ropade Martinus. Är det där tjuven? De sprang efter figuren och deras hjärtan bultade av spänning. Skulle de äntligen få tillbaka Loreens röst? Marcus,
Martinus och Loreen sprang med andan i halsen genom Malmös gator, fast beslutna att fånga den här mystiska figuren i Loreen-masken. Men precis när de skulle hinna ikapp så dök en oväntad hjälte upp. Det var nämligen Carola. Med sin rutin och sitt skarpa öga så såg Carola direkt vad de andra hade missat. Hon pekade på en blombukett som hade levererats till Loreens loge. Titta där, ropade hon. En diktafon. Gömda bland rosor och liljor så hittade de en liten diktafon. När de spelade upp inspelningen så hörde de Loreens röst tydligt och klart. Den mystiska figuren hade stulit Loreens röst genom att spela in den i smyg. Hoppet tändes på nytt. Med Carola som mentor och Marcus och Martinus som trogna supportrar så la Marcus och Martinus en plan för att avslöja den skyldiga och återfå Loreens röst. Tiden var knapp, men de var fast beslutna att ge Loreen den comeback hon förtjänade och att rädda Eurovision från en skandal. De gillrade en fälla. De spred ut ett rykte om att Loreen hade fått tillbaka sin röst och skulle framföra en helt ny låt i finalen. Den skyldige, som var ivrig att sabotera Loreens framträdande, skulle säkert försöka stjäla den nya låten också. Och mycket riktigt, under genrepet inför finalen så dök den mystiska figuren upp igen. Men den här gången var Marcus och Martinus beredda. De avslöjade figuren som den excentriska operadivan. Divan hade varit avundsjuk på Loreens talang och ville vinna Eurovision till varje pris. Hon hade stulit Loreens röst för att sabotera hennes framträdande och att själv få stå i rampljuset. Med hjälp av Carola och Marcus och Martinus så bevisade de operasångerskans brott och återfick Loreens röst i sista sekund. Finalen blev en kväll fylld av både spänning och magi. Loreen, som nu hade fått sin röst tillbaka, trollband publiken med sin kraftfulla sång och glittrande scenklädsel. Hennes comeback blev en av de mest minnesvärda i Eurovision-historien. Marcus och Martinus, som var inspirerade av Loreens mod och Carolas stöd, gav allt i sitt framträdande. Deras glädje och energi smittade av sig på publiken. Och när rösterna var räknade så stod de som vinnare av Eurovision 2024. Loreen hyllades för sin comeback och för att hon hade inspirerat en ny generation artister. Carola, hon hyllades också som en hjälte för sin roll i att avslöja den skyldige och rädda Eurovision. Och Marcus och Martinus då? Jo, de firade sin seger med sina fans och de lovade att fortsätta att skapa musik och sprida glädje. Wow, vilken rafflande saga. Bra jobbat, Niklas. Det där var en riktigt bra och spännande uppläsning av den. Verkligen. Jag var på helspänn hela vägen. Så många vändningar och överraskningar. Precis som en riktig Eurovision-kväll. Ja, vilka hjältar Marcus och Martinus blev. De räddade verkligen hela tävlingen där. Snacka om att vara på rätt plats vid rätt tillfälle. Ja, och så fick de ju vinna hela Eurovision på köpet. Ja, det kallar jag för sagans lyckliga slut det. Åh, jag blev så glad och hoppfull av såna här sagor. De visar att om vi bara hjälps åt och aldrig ger upp så kan vi lösa vilka problem som helst. Tack Nova för att du gav oss det här äventyret. Ja, tack snälla Nova för din härliga önskning. Och tack Aida för att du trollade ihop en så fin och spännande historia åt oss. Ja, och tack till er våra fina lyssnare för att ni lyssnade på dagens glittriga och lite farliga avsnitt.
Glöm inte att skicka in era egna sagoönskningar till oss. Vi vill höra precis allt som får er fantasi att flöda, ju knasigare dess bättre. Kanske blir det just din dröm vi spinner nästa saga kring. Ja, håller med Aida. Vi älskar att få höra på just era idéer. Men för ikväll så är det dags för oss att tacka för oss. Just det. Ja, nu får vi krypa till kojs och drömma om glitter, slager och musikmagi. Och på lördag, då hejar vi fram våra norska vänner i Eurovision-finalen. Vi tror på er Marcus och Martinus. Och på dig, fina lyssnare. Kom ihåg, om du någonsin känner att någon tagit din magiska röst så finns det alltid vänner som hjälper dig att sjunga ut igen. Så fint sagt, Aida. Vi hörs snart igen allihopa. Tack för idag och sov så gott. God natt och glad Eurovision!